Linus, snälla. Linus, är du okej? Vad fint att du kunde komma. Linus, har du hög smärttröskel? Har han det? Vad vill du? Det här är mellan dig och mig. Mm. Kan du sova på nätterna? Kan du det? Nej, nej! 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 Göran, lyssna på mig. Vi löser det här. Vad vill du att jag ska göra? Jag gör vad du vill. Vet du, jag gör inte det. Jag kan inte sova längre. Jag sover inte längre. För det gör så ont. Vet du hur mycket jag saknar honom? Robert. Du har gjort mig så illa. Förlåt. Förlåt. Ja, men det är ju lite sent nu. Har du känt så? För någon? Känner du det här? Nej! Nej! Sluta! Vad vill du? Vad vill du? Säg vad du vill ha. Vera, vad vill du att jag ska göra? Jag gör vad du vill. Vad du vill. Jag hade inte behövt bli så här. Vi är lika, du och jag. Vi är inte lika. Du är sjuk i huvudet. Nähä. Jag ska döda dig. Jag ska döda dig. Zacharias Malmberg. Han skulle ringa mig efter att han hade pratat med dig. Men han hörde aldrig av sig. Jag undrar vad det var som hände. Han måste ha blivit som en son för dig. Eller inte. Kanske, om jag tänker efter. Vad är det som händer? Ner på knä, tack. Jag ska ner på knä. Det kommer gå fort. Precis som för Robert. Nej, nej, snälla, jag ber dig. Jag ber, jag gör vad som helst. Dante, tänk efter mig. Jag ber, gör käften. Inte, jag gör... Snälla, gör käften. Inte det här. Snälla, gör käften! Gör inte, jag ber dig. Snälla, vad fan håller ni på med? Vad ska ni göra? Hallå? Jag ber dig. Snälla. Vad fan gör du? Vet du, jag tycker det är så himla tråkigt att det behövde bli så här. Jag menar... Vi hade ju faktiskt kunnat bli vänner, du och jag. Jag tror det. Ledsen, grabben. Linus har inte gjort något. Det räcker inte. Du sa inget skulle hända honom. Skjut morsan om du måste. Men Linus... Ah.
Sonja är här. Va? Jag såg henne. Är du säker? Ja. Gustav! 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 Alla enheter, avvakta och invänta order. Jag upprepar, avvakta och invänta order. Kom ut! Jag är ensam. Kom. Kom hjärtat, du ska ut. Ut härifrån. Linus. Okay. Vad har hänt? Lämna över dig själv. Nu. Jag kan inte det, hjärtat. Inte längre. Älskling. Vi kommer inte vara säkra då. Vi säkras med dig i fängelset där du hör hemma. Snälla Gustav, jag gör det här för er skull. Snälla. Du sköt mig. Jag gjort för att rädda dig. Ge upp. Kan inte. Jag hatar dig. Sonja, vi kommer in! Vänta! Kör! Kör, kör, kör! Har du hört något från mamma? Nej. Jag har fått tag på Zack eller han ringer inte tillbaka. Ja, han är kanske på firman. Tror de som hade Linus kunde ha tagit Zack också? Nej. Han var arg. Han skulle aldrig göra så här, han skulle höra av sig. Lina, Zack kan ta hand om sig själv. Linus, vi måste snacka lite mer med dig sen. Om det som hände. Aj, aj, aj. Mamma hörde av sig. Du kan inte säga till Gustav, du kan inte säga till någon, men hon vill träffas. Klä på dig, jag måste dra mig en gång. Linus, det kommer komma dagar då allting känns normalt igen. Det kanske inte känns så just nu. Men vi måste bara hålla ut. Okej? Okay? Hej, du har kommit till Zack Malmberg. Lämnat meddelande så ringer jag upp. Vart är du? Varför fan ringer du inte tillbaka? Fan, Zack, du kan inte göra så här. Jag måste prata. Jag älskar dig. Kom, Linus.
Hur är det med Linus? Ja, hon kan hjälpa. Han säger inte så mycket. Jag försöker få tag på Zack. Jag ringt honom 1000 gånger. Jag får inte något svar. Jag fattar inte vad som kan ha hänt. Hjärtat. Är det okej? Okay? Har du ont? Linus, jag åker nu. Vart ska ni? Jag vet inte vart vi ska, men... Men jag vet att ni kommer vara säkra nu. Ni kan fortsätta leva som vanligt. Ja, vi måste åka. Ja. Hjärtat. Jag vill att du säger det, Gustav. Nej, säg det själv till honom, mamma. Nina. Du åker nu. Kan vi någonsin ses igen? Linus, vad gör du? Ge henne en kram. Nej, hon har något att berätta först. Eller? Visst har du det? Hon står ju här. Jag fattar inte. Menar du att hon ljög, eller? Är det inte sant? Nina måste ju få veta. Vad snackar ni om? Vad pratar ni om? Allt jag har gjort har jag gjort för er. Håll käften! Du är precis som morfar! Vad har du gjort? Jag har gjort det för er. Jag älskar dig. Ljug inte! Berätta om Zack. Hur är det med Zack? Jag älskar dig. Zack är död. Det var hon som gjorde det. Jag älskar dig så mycket. Sånt är inte sant. Det är inte sant. Snälla, sluta ljuga, mamma. Snälla, sluta ljuga. Linus, har du ringt polisen? Ja, då. Vi måste sticka nu. Kom. Varför? Vart är han? Vart är han? Nej, du är inte min mamma. Kom igen. Okej, lugna ner nu. Sonja, skärp dig! Vi måste härifrån, polisen är på väg. Okej? Okay? Du måste köra. Hur går det? Nej. Alla vägar är avspärrade. Insatsstyrkan är på väg. Vi måste vänta på dem. Kom igen. Stopp. Håll ner kopplingen. Sitt alldeles still. Vi har en misstänkt bomb. Jag upprepar. Vi har en misstänkt bomb. Håll avstånd! Thank you.
måste härifrån. Nej, vi stannar. Vi måste med nu. Det kan smälla när som helst. Gustav, vi stannar här. Vi har en bombtekniker som är på väg. Okej, ta det lugnt. Håll foten på kopplingen hela tiden. Du måste ge mig klartecken! Det kommer aldrig ta slut. Kom igen. Skicka in en kollega förrän jag har fått klartecken. Sonja, du måste ge mig klartecken! Kom igen nu! Gå ut ur bilen, Lukas. Nej. Det är du eller ingen.